Supercross 250 kubikklassen blev idag Mattias Nilsson, tävlande för Spanien. Nilsson har varit bosatt där ett par år och tävlar för landet. Vad var egentligen där? Ja, det var frågan när 180 km linjeloppet herrar avgjordes till cykelhälsan i Skoghall utanför Karlstad idag. För äntligen möttes de Motala, ett lag med bara landslagsökande amatörer. Och så till Dyrsbo, och så åker i nobba landslaget med heltidsproffset Mikael Rodan Andersson i täten. Och som outsider, Italienproffset Michel Lopez. Ett svenskt toppmöte med mycket taktik. Nu kommer några ögonen på oss, vi får försöka köra smart och låta de andra jobba lite grann också. Hur gör man smart då? Ja, det är att man får försöka ta i så lite som möjligt själv sen tills det verkligen gäller. Men så blev det inte. Redan på första varvet attackerade Motala och Uppsala genom Stefan Andersson och Daniel Sjöberg. Och även Jan Karlsson Falköping hänger med. Det är däremot inte vi på åkarna när rycket går, utan nu måste de dra det fast i klungan. Och det gör man genom Rodan Andersson, Rodan som just sköt ordning på en dålig mage. Och ser det loppet ut? Ja, det har jag ingen aning om. Men det intressanta är att jag kan göra så mycket nytta som möjligt innan jag bryter i så fall. Efter fyra varv är klungan i fast. Och Rodan kräver att slut. För resten av loppet så han hjälpa lagkompisarna på ett helt annat sätt. Och medan rörspelet mellan Visby och Motala fortsätter, ja, då passar Jan Karlsson Farköping för att sticka. Karlsson vann tempoloppet i torsdag. Men ganska snart blir han utbokt av en handfull åkare. Och medan Motala och Visby fortsätter utmana varann, drar Michel Lopez, som saknar laget åkande i Sverige, nytta av striden. Du får köra ensam mot två starka lag. Ja, det blir så. Hoppas de tar ut varandra. Jag får köra på varandra så kan jag ha det lite lugnare istället. Och det gör det. Varvet för varv är fältet väl samlat till fyra varv före mål. För då satsar Motala på att dra iväg en klunga och kanske ett försprång till upploppet eftersom man inte har någon förstärkt åkare. Men det håller inte. Och på upploppet är det trångt. Alla är nu i fattigheten och en vild spurtstid utbryter. Och först över mållinjen träffar sig Glenn Magnusson från CK Bure Halmstad. Strax för Daniel Sjöberg Uppsala och Michel Lopez Hässelby. Ibland lönar sig att avvakta och gasa när det verkligen gäller. Jag låg kvar så himla länge. Jag hade nog tjänat på att dra igång själv. Lätt att vara efterklok då. Det gick det ändå då, men det var... Jag tror att det är en Glenn Magnusson skulle jag säga. Jag ser det Glenn Magnusson.